Hej tomte gubbar, slår i glasen och låt oss lustiga vara. Ja, nu ska vi göra, eller jag säger hela tiden vi, jag ska göra. Men ni är ju med så att det blir vi. Men jag ska här avgasa röra. Här har lite så här klämmer och sen skulle vi ha här. Och här inne är avgasbandage. Och detta har jag införskaffat från Biltema. Och vad jag förstår så bara lindar man det runt så här. Och sen är det, sätter man en klämma i vardera ändan. Och så är det typ klart. Men ja. Vi har två rör att göra. Det ligger där. Ligger det andra röret. Det är lite längre. Så, men ja, vi börjar med det korta. Yes. Och det är svart plast som är insmält här och det finns en historia bakom det. Och historien är att Dark Visor gjorde en provkörning på min hoj och så råkade han lägga benet emot och hans byxor smälte. Det var inget roligt för honom, men jag tycker det är lite roligt. Och jag tänker låta det här vara kvar under bandaget. Så jag ska bara linda det runt. Så får Dark Visor vara med hojen för evigt. Yes. Bara för jag tycker det är lite kul. Men ja, så är det. Jävlar. Jävlar vad det sticks då. Fan måste jag handska på mig. Ja. Då har vi fäst första klämman där då. Så handlar det väl bara om att tvinna det så hårt man bara orkar. Sen då, antar jag. Jag tycker att då ska man rulla ut den bara. Fan, det var ju fan svårt ju. Blir det lättare om jag sätter i skruvstätt kanske, eller? Så där, ett rör har fått bandage. Får jag säga att det blev inte det snyggaste jag har gjort, men det blev inte så göfult heller för att vara första gången. Det blir bra, det tror jag. Det blir snyggt, ja. Där. Så, drar vi åt den där. Så.
kan ni göra. Ska inte jag dra runt det hela tiden? Varför gjorde jag inte så från början? Det kan man ju undra. Du kanske inte ni ser vad jag håller på med. Så ska vi se om det går att... Oj. Vi vänder på steken. Kör upp det här om det. Ser ni bra där eller? Ja, hoppas det. Varför börjar du spela musik eller? Varför just den låten? Okej. Lägger dig där då. En rulle räckte precis till två pipor där. Så det blev ju kanoners. Så. Så, det var där det. Två stycken pipor med avgasbandage eller vad det heter. Nej, det blir nog bra. Kommer att bli snyggt här, tror jag. Yes. Men jag säger som så. Tack för att ni tittade idag. Det kommer ett nytt avsnitt imorgon. Och glöm inte att göra en tummen upp. Kommentera om ni har något att säga. Och ha det gött. Hej med sig.